Ja, nu var det dags igen då. Då ska vi ta oss till, jag vill säga Holsjunga, man ska säga, hur säger man det Johan? Hållsjunga. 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 Man måste säga med lite dialekt också, Hållsjunga. Och det är ett Apelqvistens värdshus och logi. Gammal syfabrik, daterad 1890. Och det här är ett riktigt skumt ställe, i alla fall det de berättar då, som driver det här nu. För det är Bamse och Linda som har hand om det här stället. Och det är så, saker flyttar på sig. De har berättat hur mycket som helst. Jag vet inte egentligen var man ska börja, men de upplever en jättestark närvaro där i alla fall. Målet är att de vill bli av med det som är där. Okay. Så vi har en helt ny infallsvinkel för första gången. Vilket gör att vi också måste ha med ett medium för första gången som ska försöka ta bort det som är här. För de vill ha bort det? De vill ha bort det. Alltid. I alla fall att det ska lugna ner sig. För att de vill inte att det här ska störa den vanliga ordinarie verksamheten. Har det stört mycket av gästerna som har varit där eller? Inte gästerna egentligen så mycket. Med de som driver det stället där och personal som jobbar där. Gäster däremot, de bokar flera nätter men checkar ut innan. Och säger inte varför? Ingenting varför, de bara säger att nej, det har hänt någonting och alltid det så här stora konstiga bortförklaringar. Det är som, men de berättar ingenting vad som har hänt. Det är också jätteskumt. Absolut. Och hela det här stället egentligen är just det att de, alltså när det gäller det här med syfabriken också på den tiden, alltså det var ju mycket kvinnor som jobbade där. Tydligen han som var direktör och han som var hans förman eller högra hand, de var inte så himla trevliga med de som jobbade där. Och personal, nu är det ju, eller personal, sytanterna som jobbade där och det finns några vid livet kvar fortfarande. De kan komma dit och äta idag, men de vill inte prata om det som hände under tiden de arbetade i syfabriken. Ja, det kan ju bli intressant det här. Jätteintressant, och jag tänker så här, det finns inte så många arbetsgivare i Hållsjunga. Det här var en av de största. Och att inte man stoltserar med all historik är ju jättemärkligt. Och det som också är det märkligt är att 1890 byggdes ju det här. Men det nämns inte förrän i början av 30-talet. Så 40 år av det här huset vet man inte vad som försiggick här. Om man tänker efter så här, det är ett hus där folk vill inte prata om det. Så någonting har ju hänt. Jag menar, deras upplevelser, vad har de? Har de ljud? Har de steg? Har de smällar? De upplever ju jättemycket med steg. De upplever jättemycket obehag, framförallt i 2 rum. Det är rum nummer 2 som är direktörens gamla kontor, som idag är omgjort till ett övernattningsrum då. Och rum nummer 6 där någon sätter sig. De kan bädda rent och fixa ordning lakan och påslakan och sådär. Men då är det som att när de kommer dit så är det någon som har stökat till att det är någon som sitter och tittar ut genom fönstret där. Steg i korridoren. De beskyller varandra, alltså när de hör ljud, till och med deras barn som har varit där beskyller dem om men sluta spring på våningen här, fast de sitter i kontor på bottenvåningen. De hör några röster, någon som pratar med dem fast ingen är där. Blommor lyfts upp ur vasen och slängs ner i en papperskorg. Så det måste vi testa idag. Att placera ut de här blommorna i fönstret framförallt. Och det är rosor. De som driver det här säger sig då att det eventuellt är att den här direktören, han gillar inte blommor. Att det ska vara en orsak. Nej, men det här låter helt galet. Jag menar, de har ju allt. Verkligen. De har verkligen allt. Och som sagt, det blir lite nytt. Vi ska träffa också och möta upp Kiki som heter, mediumet som kommer från Borås också då. Och för första gången försöka vara med och ta bort, eller få det att lugna ner sig. Så det blir en liten ny infallsvinkel, får se hur det går. Vi har inga erfarenheter kring just den delen. Nej. Och vad händer? Jag tänker vi kan ha med vi kan ta med trifilmätaren. Ja, vi tar med det lite grann och ser vad som händer. Under själva, man kallar det för, inte utdrivningen, men när det då ska bli lugnt då. Nej, men hon rensar och hon plockar bort det, men om hon känner någonting och mätaren och reagerar, det är ju klockrent. Ja. Vi kollar det. Då har LaxTon tagit sig till Hållsjunga värdshus och logi. Här kommer vi ikväll undersöka en gammal byggnad från 1890. En gammal syfabrik som kom igång på 30-talet, så vi har massa år då vi inte vet vad den här användes till. Många berättar att man känner sig iakttagen, steg på andra våning, blommor som kastas i papperskorgen och röster när ingen annan är där än en själv.
Så vi får se vad som händer ikväll. Dessutom så kommer jag med ett medium som ska försöka rensa bort och ta bort det som finns här. Så att det kanske blir lite lugn och ro i det här värdshuset. Om det lyckas, ja, det får vi se. Så följ med oss på en paranormala resa genom Sverige. Jag heter Linda. Jag driver Apelqvistens värdshus i Hållsjunga. Huset byggdes 1890 och det startades Hållsjungas första syfabrik här. Skogsborgs syfabrik. Någon gång i början på 1930-talet startade de den. Och de la ner den 1985. När vi tog över den i oktober förra året så började vi med att renovera. Vi slog ut en vägg. Vi byggde ett kök. Vi byggde nya matsalar. Vi gjorde en reception med en gammal ekbräda som är ungefär 100 år äldre än huset. Så då kände vi att gamla saker ska höra ihop. Vi byggde upp ett värdshus från grunden. Från ett gammalt vandrarhem. Alltså vi började känna ganska snabbt att det började hända saker. Men då försökte man hitta logiska förklaringar till det. Saker flyttade på sig, saker försvann. La man till exempel en skruvmejsel någonstans så låg den inte kvar på samma ställe när man skulle ha den igen. Vi hörde viskningar. Det gör vi fortfarande. Det var liksom någon som sa någonting och då frågade jag de som jag jobbade ihop med. Vad sa du? Men jag har inte sagt någonting. När vi liksom började flytta runt på alla grejer då började ju också beröringarna. Det vi hörde dunsarna från andra våning. När man gick upp till andra våning då hörde man att det var någon som gick på tredje våning. Och det skiftade ju plats hela tiden. Och det gör det fortfarande. Det blev väldigt kallt när man står någonstans. Säger man vissa namn som står i boken vi har om Skogstorps syfabrik. Då när man kommer till vissa specifika namn då blir det väldigt kallt. Och de gillar liksom att röra på en. De gillar halsband, de gillar att ta en i håret. Och så har det varit ända sedan vi tog över. 2 dagar efter mors dag så kom jag och min kollega hit. Det var ingen som hade varit här. Vi låste upp, vi larmade av, vi gick in i köket. Och då låg alla rosor och liljor nedtryckta i papperskorgen. Och de stod i fönstret när vi gick hem på kvällen innan. Det var bara blommorna, krukan stod kvar i fönstret. Rum nummer 2 sticker ut. Det var direktörens kontor. Där är man inte välkommen. Man känner liksom att någon kan ta på en. Det känns som att det är någon som är arg. I rum 6, där är alltid någon som har suttit på sängen. Nu är det någon som har varit på sängen igen. Det här att det går ner lite grann så. Ja, och mitten där. Ja. Jag sträckte det innan, när jag var uppe och bäddade. Ja, det är någon som vill att vi vill sitta där nästan som att man vill sitta och titta ut här. Mm. Nu är vi inne i rum nummer 6 och direkt vi kom in här så sa du nu är det någon som har suttit här. Du kan bara förklara vad du menar, för det är det här området du menar då, på sängen. Ja, precis. Jag var här uppe och bäddade rent innan. Jag städade här och bäddade om, gjorde det jätteslätt. Och nu är det någon som har suttit där igen. Och det är där alltid någon sätter sig? Ja. Och vad var det här för rum då? Förr? Vet inte. Ingen aning. Och när vi har bäddat så går vi ut, låser dörren, nyckeln hänger i receptionen och när vi kommer upp efter några timmar så är det någon som har suttit på sängkanten. Min kollega, hon har blivit nypt i armen flera gånger. De har dragit henne i nackhårarna. De pratar med henne. De säger hennes namn.
Det är så många olika grejer. Vi har haft en tesked som har legat på bardisken som har flugit därifrån. Vi har post-it-lappar som lossnar från själva bunten med papper. Och där är klister på baksidan när de kommer och seglar ner. Det låter som att folk kastar grejer, möbler, verktygslådor på plan 2. Det är någon som springer här. Står man på utsidan så hör man ett barn som springer och ropar. Och det händer väldigt mycket bus nere i matsalen. Saker som flyttar på sig. Nycklar är väldigt intressant. Jag tror det är direktören som höll till här, som basade. Sen är det hans mellanhand som bestämde när inte direktören var på plats. Sen är det han som hämtade kläder på lördagar och körde runt och sålde. Sen är det även kvinnorna som jobbade här som inte finns längre i livet. Jag fick till mig att det var en kvinna som bodde här med sina 5 barn. Varav den ena dog i polio på 3:e våning. Och jag tror det är han som är kvar. Jag har haft gäster som har kommit hit och ätit med sina anhöriga. Och när de anhöriga säger att men du jobbade ju här. Ja, men jag vill inte prata om det för det var så hemskt. Jag har haft andra gäster som säger liksom att nej, men här ville man inte vara. Men man var tvungen. Jag tror alla kvinnorna som bodde utanför socknen som var tvungna till att bo i huset för att ta sig hit för att arbeta. Jag tror de blev utsatta för diverse saker av männen som rörde sig här. För prästerna var väldigt intresserade av att komma hit. Det är både för att köpa kläder, titta på vad de utvecklade och allt det här. För det har jag fått till mig att prästerna och direktören och hans mellanhand, de var väldigt bra vänner. Handbojorna kommer ju säkert från denna tidsepoken, men jag tror den står för någonting. Var du olydig så hamnade du i källaren. Handbojorna, de här är ju faktiskt nya, det ser man ju med de här vaddgrejerna här. Men det är själva grejen, för när de här tog över nu som hand om det här så hängde de här nere i källaren. Och det är också lite så här märkligt. Är det här det som faktiskt går igen i generationer och över sekel, att det har för sig gått sig väldigt märkliga saker nere i källaren? Och frågan om det här är någonting som kommer igen och kommer igen. Men väldigt märkligt. Har vi stött på något där innan, Niklas, egentligen? Kring att hitta sådana här grejer nere i källare. Det känns lite konstigt i en syfabrik. Jag skulle vilja veta vad det är som har hänt här. Och varför de är kvar. Och vad det är de vill. Vi kommer första gången ha med även ett medium som ska försöka hjälpa er med att få det lugnt här. Alltså jag hoppas ju på att hon kan få bort det som stökar riktigt ordentligt. Det är så att det liksom inte stör våra nattliga gäster. Men jag hoppas på att det går att få bort det. Men jag är osäker. Du verkar som att du tror att det kommer bli ett svårt uppdrag ändå att försöka få bort det. Ja. Och varför tror du att det kommer bli svårt? Har du någon känsla kring det, varför det är så? Jag tror det är för många energier på en och samma plats. Och det är energier som inte är bundna till fastigheten. Då har vi tagit oss in här i värdshus och ska starta vårat EMF-svep som vanligt. Vi har med en K2-mätare och en millimeter och redan nu får vi ett utslag på K2-mätaren. Så att det är något kraftigt EMF-fält är ju här. Vi ska ta reda på om det är naturligt. Det som är här, det finns övervakningskameror och det är ju ett kök precis bakom. Så det är klart, det kan ju finnas anledningar till att det ger utslag redan nu. Men det ska vi försöka ha lite koll på. Vi tar oss in i byggnaden. Den här bardisken är också ganska intressant, för här är det en sked, en nyckel och en gammal sån här spole till det var en fabrik här innan med just textilier. De här har alltså flygit ifrån den här disken när de har stått och tittat på det. Så det vore intressant om det händer. Och även här har vi ju EMF-utslag, i alla fall här. Och det verkar som att det är någonting bakom den här disken, men du ser det är ganska konstant här. Johan är med här, sitter och kollar på övervaket.
Vi har också knäkten har vi satt i ordning mot det här rummet egentligen ner till. För det här har man sett skuggor röra sig. Och det var en vägg här egentligen tidigare. Så att där klockan sitter. Så frågan är om det är någonting som är kvar och går här nere. Och det är det de upplever. Jag kan också säga att det är väldigt varmt, 26,1 grader. Och EMF på både K2-mätaren och millimetern går upp. Och det är på 1,2 milligauss nu. Om man ser värdet är uppifrån, egentligen hela rummet nästan. Ända ner till källan. Kommer det gå lite grann, men det är ändå hyfsat starka fält här. Och som vi ser här, det är ju höga EMF-fält i egentligen hela den här våningen som jag har varit på. Och Niklas, du känner ju till när vi har varit iväg att det är på de ställena att det är, när det är höga EMF-fält, då kan man också känna av mycket när det gäller aktivitet. Och det egentligen är ju det här att man känner obehag. Jag tänker på Centrumhuset i Kiruna till exempel. Ja, precis. Ja, för det är det som man ska ha i åtanke. För vi har ett rum fullt med EMF här. Ja. Och förr eller senare kan man känna av saker som kanske inte är paranormala på grund av att det är så högt EMF. Nej. Det förklarar å andra sidan inte kanske att man sitter en skugga här nere. Så sett, och att de saker och ting flyger. Alltså från bord och sådär. Men det är ändå intressant. Och det är någonting som vi kommer meddela de som äger här. Att det är höga EMF-fält. Av någon anledning. Men jag tycker vi tar oss lite längre bak här och så går och kika in i köket. Här är det ännu högre ljud. Det är kylar och frysar här. Fortsatt värde på millimeter 0,8-0,3 här. 1,3 här ökare. Vi ska se vad det kan vara, för det var någonting här under. Och här har vi lite el. Dels är det kylar. Så här har vi nog en orsak till det höga EMF-värdet som vi såg på andra sidan bänken här. Men samtidigt, EMFen påverkar ju inte att den här flyger ut i golvet eller att nyckeln sticker iväg. Här är en intressant plats också. Fortsatt höga värden. Men här, och det ska vi testa också, när man sätter in rosor eller blommor här. Då hade ägarna satt blommor där, och när de kommer på morgonen, ja, då ligger de här i papperskorgen som att någon har lyft upp dem från vasen och stoppat ner dem här. Det måste vi testa ikväll. Men höga värden, 2,1, 2,6, 2,7. Ja, här har vi. Vad händer om du släcker lamporna där? Går de ner? Nej, det är fortsatt utslag. 2,4 millimeter. Ja, då har vi koll. Väldigt svårt att mäta EMF här nere i och med att det är så pass högt ändå. Så någonting är det ju med det de har indragit här med kylar, frys, säkerhetssystemet, kameran säkert då. Men vi tar oss en våning upp och ser om det försvinner. Det här är intressant. Det var 26 grader där inne på bottenvåningen. Värmen brukar ju stiga ändå, eller hur? Ja. Men nu går temperaturen ner. 25,6. Ingenting på EMF just nu. Varken på K2-mätaren eller på millimetern. Och som ni ser här på andra våningen. Det är ju 3 våningar är det totalt. Så har vi redan placerat ut även övervakningskamerorna. Färdigt. Men de i sig är ju inga utslag. Här är en ganska lång korridor, så här tänkte vi går in. Jag tänkte vi kan börja lite grann i rum 9. De som jobbar här känner ju ett ganska stort obehag just i det här rummet. Framförallt en anställd här pratar om att de har en stark närvaro. Direkt jag gick in så gick det upp på 0,2 på millimeter där. - 0,4, 0,5, 0,6, 0,2. Har vi någon här inne? Kan du komma tillbaka och ställa dig framför mig i så fall? Ingenting. Vi går vidare. Här kommer det ut igen. 0,4. 0,2. 26 grader. Temperaturen går upp igen. Vi kommer dessutom sova över här ikväll. Och Niklas, du ska sova i rum nummer 6. Okay.
Och det här man ser att en brukar sätta sig vid sängen och titta ut genom fönstret. Någon som sitter här på sängen, exakt här brukar det. Och det här brukar vara att det är alltså täcket och allting går ner här. Som att någon sitter här. Så när de kommer och har bäddat så är det helt rakt. Men sen när de kommer in igen så är det som att någon har suttit på sängkläderna precis här och tittar ut. Och allt det vi är i nu, det egentligen det här var ju sysalar så att säga. Så här satt de och sydde, sömmerskorna. I den här syfabriken. Men inte lika höga EMF här. Det var lite grann innan men nu är det ingenting här. Det finns ju fler rum här men vi ska inte gå in i alla. Det är inte där de känner att det är aktivitet just nu i alla fall. Men vi ska gå till rum nummer 2 också där jag ska sova. Och det här kallar man för direktörens rum. Det är passande namn för mig. Någonting som är här inne. Det som är intressant med den här direktörens rum, för det är här han satt. Det konstiga är att han nämns inte vid namn. Det är jättemärkligt. Vi har ett namn, det är någon som heter Torsten. Som var hans typ assistent, hade hand om det här tillsammans med han, direktören. Eller var hans typ högra hand. Men direktörens namn har vi inte. Men han satt i alla fall här. Och när jag träffade ägarna första gången här så stod Linda här. Och bakom henne, precis här, och då står jag där och tittar. Så ser jag något svart precis här. Som kommer och så bara försvann. Har vi någon här? Direktören. Har vi någon direktör här? Jag ska sova i det här rummet sen. Men inga EMF alls. Det är intressant för det skiljer sig ganska mycket nu från våning 1 till våning 2. Vi går upp på 3:e våningen. Nu är vi på 3:e våningen och när man går här, jag vet inte om du känner Nicke, men man får en viss yrsel när man går upp här. Känner du något sånt eller? Inte just nu. Det är varmt. 26,5 grader uppe. Och det här var vinden för, ska jag säga, den hade som en förråd egentligen här uppe. Inga EMF-värden alls här. Ska bara kolla. De har inte gjort ordning med dem. Var det någon insekt där? Var det en fluga? Inte jag vet. Jag såg inte. Det var som någonting som gick något i min hals här. Typ som en fluga var det. Var det det? Jag vet inte, jag såg inte. Det där var det en smekning. Alltså. Något som blev så här på min hals här. Jag ryckte en finger på den här dörren. Här har blivit ett förråd eller någonting. Någonting här. Det var intressant. Det var precis som en beröring i halsen. Om det inte var en insikt, vi får kolla på det där. Precis med ett finger, men lätt. Någon förråd där. Okej, då är vi klara med EMF-svepet här i Apelqvistens värdshus och logi. Och vad vi kan säga är bottenvåningen, där har vi väldigt mycket EMF och troligtvis är det ju naturliga orsaker för det är väldigt mycket som sprider det från kyl, frys och allt som fanns där nere. Men ju högre upp i byggnaden vi kommer desto mindre finns det och här på våning 3 var det ju ingenting. Men den beröringen här bakom Niklas, det var jäkligt häftigt. Om det inte var någon insekt.
Som jag sa innan på EMS-svepet så har ju blommor och ner i papperskorgen. Alltså någon har lyft upp dem från de här vaserna står kvar, eller de här glasen står kvar. Men blommorna var i papperskorgen. Nu ska vi testa att lägga dit 4 stycken vita rosor. Vi lägger dem på samma ställe här. Så får vi se då om någonting lyfter upp dem här och kastar dem i papperskorgen som det hände innan då. Allt övervakas på en kamera bakom Johan här. Det här är ju superintressant för när vi står här nu och Linda och Bamse är ni som driver det här stället. Vi har inte hunnit, vi har inte varit runt än ska jag säga, förutom att kört EMF-svepet. Så ser vi på en av kameran, om du filmar här på övervakningskameran, du kan ju förklara det. Nu kom det. Det som händer här är att IR-ljuset försvinner. Kameran, det är som att det täcks över. IR-ljuset täcks över någonting. Men är det som man någon sätter handen framför och skymmer IR-ljuset så att den går över till vanligt? Ja. Så att den tycker att det är tillräckligt mycket ljus där uppe? Ja, för att vi har ju IR-ljus som träffar den. Ja. Någonting reflekterar vi. Vi får ju ljus från kameran. Men du ser om jag släcker IR-ljuset nu. Så här ser det ut. Då får vi samma. Det är som att man, nej, men då är det någon som... Ja, det är ett fönster precis. Som är ja, så det fönstret syns ju. Men det är IR-lamporna som lägger av. Jag har aldrig varit med om det. Vilken våning är det här på? Andra våningen. Det här är intressant då att det är som att någonting ställer sig och täcker IR-lamporna. Vi hinner som inte riktigt börjar. Det känns som att vi sätter igång och så händer någonting här på övervaket. Eller så kommer en uppmappning bakom dig Johan till exempel som det var innan. Nu är det ingenting där. Men istället börjar det med de här lamporna här uppe. Så det hoppas som runt lite grann. Det är ju intressant. Men nu kör vi igång. Då är vi uppe på andra våningen. Johan filmar, jag och Nicke här framför kameran. Vi har med oss massa med utrustning. Det börjar redan hända konstiga grejer. Att IR-ljuset håller på stängs av. Som att någon står och täcker. Precis, vi hade till och med statiska fält här inne. Du tyckte du hörde PMB Johan. Ja. Så vi får väl se om det finns med där på övervakningen. Det vi också fått till oss här, vi fick ju en liten uppmappning på knäkten där nere. Vi trodde det var typ som ett barn. Enligt ägaren här så var det också ett barn som har dött här väldigt ung, 5-åring i polio. Så att det är också spännande. Så jag har med en triggerobjekt, den här Bramtedden också. Det dras dit hela tiden. Jag vill linda korridoren. För det är som rysningar åt det här hållet nu. Det är intressant. Men jag tror vi tar korridoren. Vi har lite instrument. Vi ska blåsa av de här rummen. Ja, jag tänker framförallt de aktiva rummen. Ja. Alltså inte alltså nu när det känns som håren håller på att resa sig. Inte att jag har rysningar, men det känns som att de ställer sig. Men jag måste bara säga. Om det är någon i den här korridoren, kan du ett högt ljud så vet var du ska gå. Vad länge sedan jag haft sådana här rysningar? Ja, jag känner nu det är jättekonstigt. Det är som att jag brukar inte utreda i shorts i och för sig. Nej, men det är jävla... Ja, nu känner jag här i kroppen alltså. Ja, ska du gå in där då? Det här är från det kommer. Jag träffas hela tiden va? Jag känner av det nu. Kan du gå förbi där borta? Och röra. Ser du den lilla grejen på golvet där? Kan du röra vid den? Nu gjorde så här. Vi skickar in Johan och står i korridoren här. Jag vet inte. Alltså, det är så jävla skumt. Det var länge sedan jag hade de här känslorna. Jävla obehag. Riktigt obehag. Jag kände det innan här liksom.
Men det ska ju börja, var det 2 vi hade? Ja, det är det jag som så, direktörens rum. Jag säger vad det känns som. Det känns som att man är lite förvirrad. Ja. Alltså det känns som att det kanske är den här värmen för det är jävligt varmt. Men det känns som att man är helt slö i huvudet så här. Så man står och håller grejerna, vad ska vi göra så här? Ska vi lägga, vad ska vi... Ja, men alltså känslan här är för mycket. Den tar över, det går som inte tänka. Det blir som att du ska hela tiden, du förväntar att någonting ska ske. Någonting ska ske, alltså en dörr. Någon kommer gå, det kommer föra ett ljud. Mm. Så du går ju på helspänn. Kroppen, vi har ju gjort det så många gånger. Så kroppen går in i en slags, vad heter det? Utredningsmode. Vi väntar nu på resultat. För det är ju det här vi brukar känna när vi går in i vissa rum. När man har gjort det så jävla många gånger. Och när jag står där så känner man verkligen hur rysningar kommer och så får man obehaget. Och det är länge sedan jag hade ett obehag så där. Ja. Alltså jag tror energin när man håller på att manipulera ens känsla hela tiden. Jag fastnar på mig, jag stirrar bara åt det hållet. Men vi går in till rum nummer 2 och så kör vi igång. Nu testar. Det här är direktörens kontor. Och det är här jag ska sova i natt. Här har han doft här inne. Känner du? Ja. Här ska jag sova i natt. Ja. Men jag tänker vi börjar sätta ut vad den där triangeln här som känner av. Vi har ett lågt sån här ljud här och jag tror det är elementen som låter. Vad är det? Direktören, är du kvar i det här rummet? Sätt nallen där också. What? Det var någon som satt där. What? Jävlar, håren på armarna bara. Wuff. Såg du det? Jag har aldrig sett det här. Såg du det? Fick du med det, John? Jajamän. Hur det bara... Uff, det var häftigt. Men fan märkligt, det har jag aldrig varit med om innan. Nej. Att den kunde gå... Jag måste bara testa om den. Den blinkade till här nu exakt. Den? Nallen blinkade till. Men det blir inget ljud. Ja, då tog batterierna. Den dränerar hela skiten. Ja, den dränerade. Hela 9 volts batterier så där fort. Ja, det är ju fysiskt omöjligt. Det där, så där snabbt har vi inte varit inne här i 2 minuter. Ja, nu är det så här. Lisa fick jag precis. Lisa, vi gör tvärtom. Om du tar bort den här då. Så om det är någon i den här stolen. Ser du att den håller på? Där, om du ser att den håller på att hoppa lite grann. Så om det är någon som satt i den här stolen och tog all energi från den här nallen. Känner du upp och sådär? Ja. Kan du flytta på den där ordentligt? Det är rysningar här inne. Ja, jag känner också. Crossover, säger jag. Ja, det är konstanta rysningar i den här. Sätt dig där i stolen igen. Om det är direktören som är här kan du flytta på hela stolen. Om det är du som fortfarande bestämmer i den här byggnaden så flytta på hela stolen. I hunt. Vi har en, ska jag sätta rörelsedäckaren ut i... Gör det, så det går så vi kommer ju höra den. Finns även den här som blinkar blått. Om du bara kommer fram och rör på någon av sidorna. Niklas, om du är ute i korridoren så kommer du... Om du passerar där så kommer vi märka det. Så stänga och se vad vi hör. Hippity-hopp. Har du sett någon på den här? Vänta. Så nu har vi den aktiverad där ute. Nu ska vi se. Om vi har någon där ute, gå där. Thanks. Som en tack. Tack. Jag har ju PRP här också. Jag sätter den igång här. Mm. Tillsammans. Men är det någon där ute så kan du gå förbi dörren här och knacka på dörren. Spikade den nu? Kolla, Kolla. kolla. Den gick upp. Precis. Jävlar vad den stack upp. Såg du var den stod? Den stack upp till halva. Ja.
Och så rysningar. Ja. Kolla håren på mig. Helt sjukt. Kan du göra det en gång till? Men jag ställde ju frågan till en liten pojke. Ja, just det. Den lilla pojken, är du här? Kan du sätta dig där i stolen igen? Eller kan du gå förbi här utanför? För jag tittar på den, jag bara vänta nu. Men jag såg bara sist när jag åkte ner så. Ja, jag såg att den hade gått upp till hälften och så stod det på hälften och så bara gick den ner. Så konstanta rysningar. Känner du Johan av rysningar? Ja, lite grann. Kan du göra det en gång till om den lilla pojken är här? Du som dog i polio, säger de. Dog du i det här rummet? Eller är det direktören som är här som säger att här inne får inte vara någon barn? Kan du flytta på den där stolen, är du snäll? Hela skottet, det var ett jävla högt EMF som bara från ingenstans. Ja. Men det där var så jäkla tydligt. Nu hann inte ni se det där på ljud utanför. Jag har rörelse. Det är en klocka som tickar in med. Ja, det är bakom det. Closet. Closet. Garderob. Garderob. Vi får se om vi kommer till något rum där med garderob. Så han började, innan det här ljudet hördes bakom oss här nu då. Så nu fick inte ni se, han inte se det riktigt, men Trifil-mätaren, den är ju superkänslig. Ja. Den verkligen gick upp på hälften och så ner igen. Vad var det fråga? Kan du fråga att säga något till? Om det var den lilla pojken som är här. Det var det jag tror jag ställde frågan. Just det. Om den pojken är här, kan du gå och sätta dig där i stolen en gång till? Ser du den lampan som lyser där? Det lilla ljuset? Kan du försöka blåsa ut det, är du snäll? Nej, det var riktigt häftigt. Coolt. Vi har en till grej här du kan röra vid om du vill. Om du rör vid den så kommer den låta. Du gör så här med din hand bara. Det är så märkligt att den sög ur ett 9 volts batteri så där fort. Ja. Ur nallen, på stolen och sen får vi den där spiken när du sätter Trifilden där. På EMF. Och gå upp till, ja den var ju på hälften ungefär. Så den måste ju ha varit på i alla fall en 7-8 milligauss. Ja. Nu kan jag. Upp igen. Är det pojken som är där? Ner. Fick du med det Johan? Jo. Around, säger du. Okej, du är runt oss. Och vad ställer du nu för fråga? Dark. Went. Ja, du fattar hur du kan göra. Du sätter det bara. Jag pikar det igen. Nu pikar det igen på honom. Gjorde den det? Ja. Liten. Är du liten pojke som är här? Så de rysningar jag har nu i kroppen. Det var länge sedan jag hade så här. Alone. Är du ensam här? Är du fast i det här rummet? Sacrifice. Offra. Har det hänt någonting med dig? Har någon i det här huset tagit ihjäl dig? Devil. Nej, men om han var elak. Ja, att han är starved. Vänta. Det lät som ett barn. Bakom dig? Ja. Elak. Ja, att han är starved. Vänta. Elak. Ja, att han är starved. Vänta. Som bara... Och om han var så här elak så borde han ju kallas för en djävul typ. Var han direktören elak som jobbade där? Som skötte det här? Eller var han snäll? Du ser direkt vid uppmärksamhet så händer ingenting. Nej. Vi släpper den en gång till. Alltså det blir lite fel. Är det pojken eller är det något annat som vi hade här nu precis? Men jag vet inte, dränerade nallen, det gick upp och spikade 2 gånger. Om du vill att vi ska gå från det här rummet, rör någon av de här grejerna här inne. Remove. Leave. Så här nu. Vi gör så här att jag går ner och byter batteri i den här. Jag ska hämta en kamera till så kan vi lägga det på Trifil-mätaren. Så kan vi hela tiden ha en bild på det ifall det dyker upp. Vi kommer ju gå vidare i andra rum och det, vem vet, det kanske händer där. Så jag springer ner snabbt då. Vi går ut i korridoren bara. Vi låter de här grejerna vara här så länge.
Om vi har direktören eller någon annan som går upp och du bara passerar framför oss så kommer du spela. Eller på golvet så kommer vi märka att du är med oss. Alltså det känns som att det är någonting bak. Jag vet inte om det är att man ser ljus från det hållet och tittar hit snabbt. Så det är som att det dyker upp som någon vit grej bakom den här pelaren precis. Alltså har vi Torsten här. Torsten som har jobbat på den här gamla syfabriken. Jack fick upp det. Ett namn. Om det är du Jack som är här, kan du gå förbi framför oss? Säd. Jag fick igen. Ledsen som jag fick in i den här på pojken. Fick igenom en säd. Nu är det att Niklas kommer igen. Det här rummet, du ser att de brukar sitta ner på sängen och titta ut genom fönstret. Vi har en stol till här precis vid öppningen här. Nu ser om vi har någonting i det här rummet. Vi vet ju, vi har satt en PRP på stället där det sjunker ner i sängen. Och vi ser att det är lite nedsjunket, men det kan också vara att vi har lagt instrumentet där att det har sjunkit ner. Det här rummet ska jag sova i, eller? Där ska du sova. Jag tänker så här, vi tar bort den här. Ja. Och så drar vi streck i på det här så har vi koll på hur det ser ut nu. För här säger de att det är någon som brukar komma och sätta sig i sängen och så trycka ner. Ser du hur det ser ut nu, Johan? Nu är det ju helt uppe. Så nu har vi lite grejer i bild där. Så om det är någon annan som är med här i det här rummet, kan du försöka knuffa ner den i nallen eller kan du röra vid någonting där? Kan du blåsa ut den där lampan? Utan så spiritbox här inne. Är det en liten pojke som följer med oss här inne nu? Kan du säga ditt namn till mig? Hör du det bruset? Kan du komma in genom den här dörren och säga ditt namn till mig? Ja, det pikar den. Johan, ser du? Nej, det är ingen fara. Vi har den nu. Du får det på film. Ja, vi ser att du är i stolen där nu. Kan du röra in den nallen också? Är det pojken som är här? Väldigt höga EMF plötsligt där. Eller väldigt höga, att vi får en markant förändring i EMF där. Kan du backa en gång till från stolen nu snäll och kom och ställ dig bredvid mig? Hör du det bruset? Kom du, ställ dig bredvid mig så kan du säga ditt namn. Har du det? Nu går dörren. Har du? Ja. Är den kvar? Ja. Vi ser att du sitter här vid stolen. Du är nära den nu. Vi stänger den. Vi kör Ole sen här igen. Du som är här nu. PVP är tyst, nallen är tyst nu. Vi har ett litet EMF. Som att någon är väldigt nyfiken och försöker stirra på prylarna eller påverkar dem i alla fall. För det är det jag tror också så här. Om vi tänker om det är ett litet barn här nu. Där. Jag ställer för litet barn. Då gick upp. Det var väldigt tydligt. Ja, jävlar vad kallt det är. Ja, och rysningarna så. Vänta. Varför blev det så kallt? Jag känner alltså varenda hår på kroppen ligger stå. Kolla nu. Shit. Benen, alltså håren på benen står rakt upp nu. Jag vet inte om man kan se det, Johan, men alltså. Nej. Jo. Alltså, det bara kom så här. Ja, alltså, den kylan som dök upp. Vi får köra den här då. Jag måste ju testa den här då. Det var som precis att jag, du vet. Det öppnade ett kylskåp. Ja.
Zonk sa det bara på armen. Men om vi ska göra så här, Tony. Ta den stolen du har där. Sätt den i det hörnet och så tar du den där. Så omringar vi oss lite med saker där. Jag ska inte ställa några frågor nu. Jag ska låta den här konfigurera. Ta värdet där. Så nu är den snart klar. Nu är den här konfigurerad klart. Tony ska dra igång den där borta. Okej, är det en liten pojke som går runt här? Eller har vi någonting annat som är här? För vi kände av det precis. Lås upp. Du pratade om någon garderob precis. Ja. Glaset. Hitta. Fönster. Fönster. Ja, det är intressant. För det här brukar det vara. Kan du knuffa ner den där nallen när du är snäll? Du behöver inte vara rädd för oss. Gå bara fram och du får ta den där nallen. Ja. Och det är det här. Vi vet inte hur mycket energi det går åt. För att de ska göra saker. Men vi ser att vi får en förändring när vi ställer vissa frågor. Det vi har gjort med den här också. Det vi skjuter upp det här rutnätet här. Vi ser direkt om det börjar indikera på någonting blått här. Nu ser vi rött här. Då tar de här partiklarna som är i luften och säger att de här är varma, de här partiklarna. Det vi kommer leta efter nu är det kylan som dyker upp här. Från ingenstans. Och samtidigt är ju den där som håller på att gå igång. Så vi kommer ha lite koll på den här ifall den ändrar till blått här. Och är det något som passerar så ser det ut så här också. Så förhoppningsvis är det någonting blått som går förbi här. Så vi får dokumenterat den kylan. Känn, säger den. Okej, vi känner där också. Känn, så vi hoppar upp en gång. Okej. Tack för det. Eller är du fast i det här rummet? Ja. Okej, du är fast i rummet. Är det en kvinna du som ska sitta på sängen här? Är det en kvinna som är fast i det rummet? Det här säger do run. Spring. Som spring. Okej, ska du göra något speciellt så gör du nu. Det finns en till blå lampa som blinkar där nere. Om du sätter dig vid den så kan du också svara på frågor. Får du lysa grönt så betyder det ja. Får du lysa rött så betyder det nej. Den lilla pojken, är du fast i det här rummet? Behöver du hjälp härifrån? Eller den energin som är fast här, behöver du hjälp härifrån? Det är evil. Evil. Devil, evil, inga så här snälla ord. Och det är lite grann det jag kan prata om, att det som är här är väldigt så här att när man gillar inte att det är... Ja, det är någon som är väldigt aggressiv och arg. Och det har hänt någonting här som ingen vill prata om. Har det hänt någonting här som är väldigt, väldigt hemligt? Finns det en hemlighet som ska berättas eller inte får berättas? Okej, men nu har vi gett det här rummet en bra chans också. Och vi får ju också utslag här. Tänker vi gå upp i korridoren? Nu börjar det dyka upp blått här. Är det? Nu är det... Och EMF börjar gå ner nu så att vi ska lägga av också, eller? Det är en bra prick. Ja. Okej, den energin som är här nu. Kan du sätta dig där i stolen när du är snäll? Det är en bra prick. Nu börjar den indikera på att... Och EMF, kolla. Du sa att vi ska gå. Vi ska gå så vill du inte. Nej, då har den gått ner. Ja, eller så att den ska följa med oss nu. Det är bra. Är du kvar där vid stolen? Kolla, såg du mätaren? Det gick upp. Okej, tack. Ja. Ja. Kolla, vi börjar få mer och mer indikationer på att det börjar bli kallare. Det kallar det, har jag inte. Vi bryter den ändå. Vi måste köra ett annat rum. Då har vi tagit oss upp på våning 3 och det här vi har hört där vi tror att PME spelar ibland. Ja. Att det plingar till. Ska se om vi kan få kontakt med någonting här. Kan vi lägga den här lasergriden längst bort här? Ja. Vi ska sätta rörelsedäckare i trappan där borta. Jag går dit bort. Ja. Ska det vara?
Är det då? Hallå? Det är Johan, mamma. Shit. Det är Johan, kom. Var dit. Det lät som de gick härifrån. Som de gick ner. Värsta knallet bara. Är det någon som är här uppe? Eller var det... Alltså lät... Det är det jag sa. Garderob sa jag. Ja. Och så värsta ljudet. Vem är här uppe? Vad var det? Var det Johan? Nej. Bakom Johan var det. In i det här rummet var det. Det här är bara ett tomt rum. Alltså vilket jävla ljud. Det var som att någon gick med det. Men... Ja, alltså, jag försöker hitta ljudet i golvet. Knalljudet. För mig är det. Jo, det här var det. Så kraftigt. Det här knalljudet var. Precis som någon stod i trapporna. Ja, men jag gör så. Jag riktar den här. Så om det är någon här. Så kom upp med den där. Det ska vara... Kör en spel på. Testa det. Okej. Vem har vi här? Lott. Kom in här. Lott. Men du som gick i trappen, kan du komma och ställa dig framför här nu? Och berätta oss hit. Följ det här bruset. Kolla mycket bra för det. Har vi pojken framför oss? Kolla. Ser du Johan? Ja. Jag indikerar ju kyla, det är någonting som är där. Det är så jäkla yr här uppe. Känner du yrsel? Alltså, det är så... Kolla så mycket blått. Ja. Det är något som är kallare. Något står ju framför här precis. Någonting är på väg in där. Fyll hela skärmen med blått så vet jag att det är där. Är det direktören som är här? Vill att vi ska lämna det stället? Vi har satt blommor nere i köket där. Jag kastar ner dem nu. Ingenting på spelboxen. Nej. Helt tyst. Jag tar det som jag går ner hit. Om det är någon här. Är du inne i någon av de här garderoberna? Kan du öppna in de garderoberna då? Ställ dig i Niklas där nere då. Om du är bakom mig så gör ett högt ljud här. Jag hörde det tidigare. Vem har vi här uppe? Vem är det som gömmer sig i de här garderoberna? Lady. Dan. Den kvinnan då som gömmer sig. Har det hänt dig någonting här?
Det här är intressant. Ska vi kolla in snabbt i garderoben? Vi kollar där. Jag öppnar garderoben, sticker in den här. Här är kvinnan. Nu gömmer sig här. Vad fin lukt. Ja. Det luktar verkligen en kvinna typ. Ja. Här är någon här. Väldigt lågt. Mm. Det var någon doft. Det låter verkligen. Men typ så här kvinnoparfym. Ja. Men inga större utslag där inne. Nej. Ta nästa garderob. Är du här inne då? Inget. Ja, ska vi bryta en stund? Vi går ner. Ja. Dricker lite vatten. Yes. Det kan behövas. Helt slut alltså. Ja. Och yr. Ja. Ja, vi gör det. Vi går ner. Ja. Vi plockar på oss och grejer och går ner. Ja, satt en nalle i korridoren precis där också. Så går vi neråt. Vi står här nere nu, vi står och pratar med Ramse och med Linda som är nere och vi sitter vid övervakningen. Vi har precis kommit ner från förra sessionen och hör hur någonting öppnar sig, typ en dörr eller någonting. Vi måste upp och kolla på våning, var det 3 här eller? 3. Det är 2 dörrar. Där är en toadörr. Vi ser vilka återskapare. Den sitter Den sitter ju hårt. När då? Jag tror det var den toan där borta så du drog in den, Niklas. Var det? Det lät ju inte alls sådär. Men då är det någon rum, då är det något annat då. Vi gör så här, stå still här då. Var det en mage eller var det någon som ropade hallå? Jag ser inte Nu bakom dig. Stå kvar där, Tony. Kan du öppna den där dörren en gång till? En dunk någonstans. Bong. Hörde du den? Ja. Vad ovanligt. Det var som att någon stoppade in fingret i örat typ. Så här. Så. Det lät som att någonting kröp in, men det är inte ens som kryper. Det känns som att någon pillar mig in i örat. Fan vad obehagligt. Men det lät sådär högt. Det måste ju vara där borta då. Men gå bort och öppna den där borta en gång, Tony. Vilken där? Här borta? Toa den där borta. Den högra tyckte jag gnällde så mycket innan. Höger, den här direkt här.
Ja. Men det är ju stängt. Den vänstra då? Nej, ingenting. Garderobsdörrarna? Ingenting. Nej. Nej. Är det här vi gjorde? Eller var det här vi gjorde? Det är steg i så. Ja, lyssna om du kommer hit och ställer dig. Där. Det där är en... Vänta då. Du måste jämföra det här ljudet då. Kanske är det då? Ja, om du står still där. Lyssna nu. Kan det vara det här? Ja då. Vi hittar ju ingen dörr som låter så. Nej. Men de är inte... De är ju stängda, det hade vi sett. Eller det är så här, vi går ner igen. Ja. Och så tar vi lite paus och ser om det händer igen. Inga dörrar låter sådär. Men golvet däremot framför kameran låter sådär. Kanske. Kiki Johansson är ett lokalt medium i Borås. Hennes uppdrag är att försöka hjälpa de som driver värdshuset och förhoppningsvis skapa ett lugn i den gamla byggnaden. Då ska vi nu testa någonting som vi inte har gjort innan. Vi har jobbat med medium innan, men nu har vi med oss Kiki som jobbar som medium. Ja. Och vi ska nu också, jag tänker att du ska få gå runt, känna in vad som känns här i huset, vad du får till dig. Och sen tänker jag att vi går runt på en liten vandring och ser om det är någonting här som behöver hjälp ifrån och hjälp till andra sidan som inte ska vara kvar här. Eller om vi kan få lite lugnare, för det är väl det Linda ni önskar. Ja, precis. Och sen är det så här, det finns ju inga garantier för det här. Det kan ju du säkert bättre än jag. Absolut. Man vet inte. Det kan komma tillbaka. Ja, Det kan det göra. precis. Så att vi får se, men vi ska... Men vi ska göra vårt bästa. Ja, för att lugna ner Ja, det. för att lugna ner hela stället. Bra. Och se vad det är. Toppen. Men jag tänker, du får ta lite lead här nu. Du får gå och bara känna in stället, det du får till dig, berätta gärna det. Det gör det. Och så ser vi vad som dyker upp helt enkelt. Absolut. Bra. Absolut. Då får ni hänga på mig nu då. Ja. 40-20. Vi kan bara säga, bara för informationen Kiki. Det som händer nu, vi får redan nu störningar på skärmen att batteriet dräneras jättesnabbt när vi börjar med det här. Från 40, nu är det på 20. Och då kommer det inte funka. Jo, men vi måste ha mer batterier. Har du det då? Nu är det något som, ja det har vi. Något dränerar batterierna. Det var vi inte med om innan, så det här är ju jätteintressant. Har vi 100% nu? Ska vi kolla snart? Ja. Nu har vi laddat. Den här också är någonting som är, här finns någonting. När jag tar i den här dörren så känner jag både hjärtklappning, jag känner att jag blir skitledsen, det vibrerar väldigt, väldigt mycket här. Här kommer vi också behöva titta mer i det här hörnet, vad det är för någonting. För det är så, det drar till och med, vibrerar i benen på mig när jag är här. Också här känner jag i trappan, den här trappan är inte bra. Och när jag står i den här trappan så känner jag också aggressioner. Jag är inte duggarg, men det är någonting som är argt i den här trappan. Och det måste vi också ta med. Det markerar ingenting. Nej, men när du pratar nu, jag har svinont i tummen. Det är som att någonting inte biter mig, men ungefär så en känsla. För det är någonting som motar i trappan. Så när vi går upp i trappan nu så finns det en möjlighet att ni kommer känna svaga i benen. Det finns en möjlighet, precis som med tummen eller någonting. Men det kan också bli att ni kommer känna av i benen. Jag väljer att gå upp. Vill du gå upp eller vill du gå till... Nej, jag vill inte gå där. Du vill inte gå till våning 2? Nej.
Det är någonting som säger att jag inte ska gå dit. Men det är intressant att som våning 2 känner den här, där vill jag inte gå in. Här är också något som är tungt, men inte så tungt som andra trappan. Den här är lite lättare. Den här är lite lättare. Här är lättare att andas än vad det var i den andra trappan. Ja. Här är egentligen vill jag inte gå här heller. Okej. Det känns bara som att jag vill vända tillbaka. Jag vill gå härifrån. Det är min känsla. Och det känns som att den vänder på mig. Någon vänder på mig. Så den vill att du ska gå den vill inte att du ska gå och fortsätta här heller. Men det känns lättare att gå här. Ja, jag vill ju inte ens gå in på andra våningen. Nej. Så det känns som att jag ska gå härifrån, men jag ska gå där ändå. Ja. Och sen yrselkänsla. Det känns som att det är väldigt yrt. Jag vill gå in här. Det finns flera personer här uppe som drar sig undan, de tar sig fram. Det finns en kvinna och det är tydligt också en man. 2 stycken män som är här. Har också en yngre kvinna. Hon tillhör inte det här stället, men hon är heller inte någon av dem som spökar eller är obehaglig. Men hon kommer nerifrån byn. Hon berättar att det är många år sedan hon försvann. Det här skulle kunna vara sent 80-tal, 90, alltså någonstans åt det hållet är vi. Det är väldigt dramatiskt när hon dör. Och det kan vara bilolycka. Det kan vara någonting som händer. Det kan också vara en väldigt dramatisk sjukdom. Men jag lutar mig mer åt bilolycka. Och hon har bott i byn. Och hon berättar att hon bor ut med stora vägen. Vad hon gör här, jag vet inte. Och hon säger att hon har haft sitt föräldrahem i byn. Att hon kommer härifrån. Är det något du känner till? Ja. Gör du? Gör du det? Ja. Ja, intressant. Alltså det känns som, känner någon beröring här inne? Eller, ja. Alltså det är som att hon håller på i min nacke. Men hon är inte elak, hon är inte ond. Nej. Hon är brusig. Hon är alltså... Det är mycket barnasinnet kvar i henne. Därför vet jag inte hur gammal hon är. Ena stunden känns hon lite äldre och klok och sansad. Andra stunden känns det som att hon skulle mycket väl kunna öppna upp 2 öl och cykla iväg och bada liksom då. Liksom den där goda känslan. Så det är ju inget barn jag pratar om, utan halvvuxen i mina ögon. 80-90-talet. Någonstans där, och det är en snabb övergång. För hon berättar att det är mycket frågetecken kring när hon dör. Att liksom, hur kunde detta gå? Eller de som är kvar. Det är en stor sorg. Men hon är medveten om att hon är död. Hon är inte fast här. Nej, hon är inte fast. Nej. Hon är bara intresserad. När vi öppnar upp den här världen. Nu händer någonting här, då kommer jag. Liksom, lite den känslan på henne. Så hon kan vi ha nytta av idag. Så det känns som att hon tog undan mig ifrån det som är där ute, för varför vi skulle gå in här. Och just nu här inne när hon är här så är det väldigt lugnt. Så nu ska vi väl ge oss ut där. Bra. Ja, nu får jag igen. Jag vill bara gå härifrån. Alltså, så fort du kommer ut i korridoren så känner jag att du vill... så vill jag gå härifrån. Okej. Det finns 2 stycken herrar. Och när jag möter den ena herren så känns det som att då blir jag liksom uppsträckt. Jag blir längre. En man är lite större i kroppen. Och han är till och med större än vad jag är. En man är mindre i kroppen. Tunnare i kroppen. Och det känns som att de är typ det här. De går i skjorta och de har en kavaj på sig. Det känns lite direktör i mina ögon då. Direktör, lite för mer. Alltså lite grann bestämmare. Jag tror det är direktören.
som höll till här, som basade. Sen är det hans mellanhand som bestämde när inte direktören var på plats. Jag känner när jag känner dem, alltså det är så att jag blir, nu är det någon som tittar på dig här Linda, och det känns som att de vill styra upp stället. Och de här 2 gubbarna skulle jag säga, de är från huset. De är här liksom då. Men det är inte den här verksamheten som är nu. Och för det känns som att alltså huset måste ha varit omgjort jättemycket. För det är som att väggarna ska inte vara där väggarna är. De vill gärna styra upp. Det är den där chefen som inte är så himla snäll. Det känns som att den tittar på klockan och kontrollerar lite grann när du har rast. Och om du tar för lång rast eller kissar för länge, då har vi toan. Liksom då. Är man på toan så skulle någon kunna stå utanför och knacka. Liksom för att man inte stannar för länge. Alltså en sån bitter man. För de här 2 hör ihop på något sätt i huset. Men det känns som att det är den ena som styr den andra. Den ena gubben är rädd för den andra gubben. Men de håller ihop. Men jag får inget mer där. Men de här 2, är de här uppe eller är det hela huset? Just nu är de här. Ja, jag vet inte om de är där nere med. Nej. Men det är, en av dem styr ju då, så att jag kommer inte in på andra våning. För det känns som att han motar mig, jag får inte gå dit. Så ropar den där tjejen, kom här istället liksom då. Så, och något är, den mannen måste vi hjälpa. Jag tror att han styr hela stället. En av dem mådde inte bra. Det är väldigt mycket ångest i någon av dem. För han drar hela tiden den här. Och det är en ångestkänsla i någon av dem. Känner du dem? Känner du till dem? Ja. Kan du förstå något? Ja. För det är någon av dem som har väldigt, väldigt mycket ångest. Och det är den ångesten som man kan känna av. Du tar in väldigt mycket känslor. Kan jag känna här. Du tar in väldigt mycket känslor och känner liksom någons. Alltså jag skulle kunna tänka mig att du faktiskt lite får ångestpåslag här inne. Ja, det får jag. Det är känslan, för det blir så otroligt intensivt. Jag får bara hjärtklappning och den känslan. Men jag måste släppa honom lite där. Jag måste dricka lite vatten. Ja, bra. För då ska vi ta oss ner igen då och så försöka ta oss in på våning 2. Vi går på våning 2. Och se vad som händer. Varför kommer jag inte dit? Fast nu känns det inte motigt här. Här är det inte motigt. Inte nu längre. Det var han som motade. Någon av gubbarna. Här är också något. Trapporna är inte bra. Har ni gjort någonting med trapporna här? Ingenting. Men det har alltid varit trappor här? Inte från första början. De här är byggda under ett senare skede. Okej. Ja, det är något som är fel med trapporna. Enligt gubben. Nu kommer det igen. Liksom nu kommer det ångestpåslaget igen. Det är någonting han... jag tror inte denna trappan fanns när gubben fanns. Det är en tant som är här. Men denna tanten precis som en husmor. Det känns som att hon håller ordning på massor här. Det känns som att det skulle kunna vara typ förvaring. Hon plockar i lådor, sätter upp. Det känns som att hon sorterar. Det känns precis som ett typ någon form av lager. Liksom då något som är hyllor. Ingen aning. Men hon har koll på det här. Det skulle kunna vara typ... jag får ju tyger, men jag tror att det är bara för att jag ser lakanen nu. Men liksom det är någonting med... jag vet inte, Tony. Ja, men det är ju inne på alltså, tyger. Det är ju en gammal
syfabrik, tyger, det är klart. Då är det ju... Är det en syfabrik? Ja. Då är det inte bara att jag ser lakan ändå. Men okej. Men då har det egentligen ingen betydelse. För det är det här med att hon är chef över lagret. Och hon är benhård, denna tanten. Mycket för att hon vill ha kontroll. Liksom koll på det här så att ingen ska försvinna. Eller att ingen tar någonting. Eller, jag vet inte varför hon är sån, men hon vill ha koll på läget. Men är hon i det här... Nej, hon är på denna våningen. På den här våningen, okej. Hon är på denna våningen. Frågar man henne, är snäll mot henne, då är hon snäll. Är man inte snäll så är hon inte snäll tillbaka. Ska vi gå lite vidare så om du känner... Ja, vi går vidare. Vi går ut i korridoren. Här är vi ju på rum nummer 6 var vi då. Ärligt talat vet jag inte vart jag ska gå nu. Utan nu står jag kvar här bara för att jag inte vet vart jag ska gå. Och känslan är... jag får en yrselkänsla. Det känns som att jag blir skitledsen fast jag inte är ledsen. Känslan är väldigt mycket emotionell känsla. Och jag skulle nog säga att det finns en kvinna till här. Som inte mådde bra. Och det är lite grann som gubbarna där uppe. En som styr och en som följer med. Och det finns en kvinna som följer den här husmor eller vad jag nu ska kalla henne, vilket inte hon är. Det finns en kvinna till. En yngre kvinna. Och jag tror inte att hon kan vara mer än typ 20, 25, 30 år. Som också är med här. Väldigt mycket längtan i henne. Hon längtar hem, hon längtar härifrån. Hon är inte från Hållsjunga, hon är inte härifrån. Hon skulle kunna vara ensam med ett barn. För hon har längtan efter barnet. Och jag känner inte att barnet är här. Jag vet inte, hon skulle kunna komma ner från kustområdet. Den känslan är att hon tar sig hit. Är här och åker hem kanske en gång i månaden. Hon behöver befrias från sin sorg. Så det är lite svårt att säga om hon är fast eller inte. Eller om hon har gått över. Fast hon har... Sorgen är så stark. Vemodet är så starkt. Jag tror inte hon blev så himla gammal. Det skulle till och med kunna vara att hon till slut tar sitt liv. Det är väldigt mycket sorg i henne. Jättemycket ont i magen ihop med henne. Nej, kan det vara magen? Ja men herregud, hon kan ju dö. Vad heter det? Barnsäng ju. Heter det så? Är det? Det kan vara så. Jag gick upp lite grann 2 på mätaren också när vi började prata lite om det. Är det så? Det är intressant också. Då kanske just när du pratar om det med magen. Något du känner till? Inte vet. Här är frågan om det ens går att få fatt. Nej, men det kan vi ju se. Men det är intressant ändå. Den här barska tanten följer oss. Okej. Hon går och drar i något förkläde just nu. Hon undrar vad vi gör. Hon tycker att vi gör intrång. Hon gillar inte män. Hon gillar inte att män kommer här. Nu har vi ju för sig knäkten här till exempel. Ja, du har det. Den är ju där. Men är det någonting här inne du får... Ja, det sitter någon på stolen. Inte nallen, det sitter någon annan där. Ja, det sitter någon på stolen. Och jag ser bara en silhuett. Vet inte vem det är. Men den som sitter på stolen, det är ingen utav dem vi har plockat upp. Jag frågar om det är någon utav dem som har gått och satt sig där. Utan här är någon ny. Varför sitter du på stolen då? Får jag gå och sätta mig på stolen? Och då blir jag ju sån. Då drar jag ihop mig. Jag ska se, vem är du? Det här är jättemärkligt också. För att ena stunden så känns det som att det finns ett barn här inne. Och då tänker jag ju liksom då, för jag sa ju att den där andra kvinnan hade ett barn, saknade av ett barn. Och då får jag sluta tänka och säga att det kan finnas ett barn här inne. Liksom då. Och jag vet inte vad barnet gör här. Men den som sitter på stolen här också med mig nu, det är en man. Han skulle kunna vara
80-årsåldern. Jag upplever att den här mannen kan inte vara så himla länge sedan han försvann över. Han har lite koll på läget bara. Denna mannen är inte otrevlig. Han är vänlig. Lite försiktig man eftersom man har gått och satt sig här inne. Men samtidigt så är han väldigt intresserad. Så han sitter ju här och kollar lite vad ni gör. Men han sitter här och kollar läget? Han sitter här, jag sitter på honom. Eller om han sitter här, det vet jag inte. Men han gör det. Men han är inte den som är obehaglig som du... Nej, han är väldigt trevlig. Men de som är här, om man tänker, då har du kommit i kontakt med en del här. Ja. Kan du se, är det någonting de gör för att påkalla uppmärksamhet? Hon den där flickan som vi pratade om, hon som var lite busig och sådär. Ja. Men kan du se något konkret vad de gör för att påkalla kanske uppmärksamhet? Eller? Jag kallar henne för husmor, fast hon är inte det. Hon stör. För hon vill ha sin ordning. Skulle du gå in här typ och bädda om en obehagskänsla när hon är med. Och hon vandrar här. Och jag tror att hon är på första våning också. Han som styr, han kan störa med. Inte den lille gubben, men den stora gubben stör. Och den lille gubben stör bara för att den stora stör. Det är den yngre kvinnan med så mycket sorg. Liksom då, vad det nu var. Nu fick jag tillbaka, det är något hon säger i magen. Det är någonting som har med ett barn att göra. Och sen är det han, gubben där borta. Det är de vi behöver hjälpa. Som jag ser här. Vi provar att gå ut i korridoren igen och se om det är... Det gör vi. Om det är något annat. För annars tänker jag också där att det kanske kan... Vad känner du att man ska hjälpa dem på plats där de är? Eller ska man Nej, välja det behövs inte. Det behövs inte. Man behöver inte vara på den våningen. Nej, det behövs inte. Vi kan få gå ner. Ja. Här är jättemycket energier. Och om du står bakom mig så tror jag du kan känna samma. Liksom då. För jag känner att det påverkas. Och när jag tar den här så skulle jag kunna känna... Jag gungar jättemycket. Så det är till och med svårt att stå still i denna dörren. Får jag öppna denna dörren? Den är låst av larmen. Vad synd. Men var leder den? Ut bara? Ut på baksidan bara. Okej. Vad är det med den dörren då? Men denna dörren har ju inte varit här. Är det någon som säger? Inte alltid. Nej, denna dörren har inte varit här. Det fanns ingen... Förr var inte den dörren här. Nej, för ingången var mitt i huset. Så var det. Ja. Så inte ens denna? Ja, för jag sa trappa, men dörren kunde ju funnits. Men det är någon som säger till mig att dörren har inte ens varit här. Jag kom åt där. Där ser jag. Det är något starkt där. Det är något, för jag har hjärtklappning. 6-10 milligas. Det är något som är jättenära här. Som är nära mig. Nära dig är det. Vid dig är det, men... Men jag känner det, för det vibrerar jättemycket här. Jag vet inte om ni har en dörrvakt eller vad tusan är detta. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte om det är... Kom sen, nu gick det ner igen. Nu är det på... Det försvann. Ja. Jag kände det, den gick. När jag säger att vi får passa på den så den gick ut. Det var intressant. Här kan du höra ljud ju. Här, så det var väldigt tydligt när du flyttade glasen så kände jag bara... Alltså man kan höra olika ljud. Jag tror till och med man kan höra att dörren öppnas och stängs. Det kommer någon och går. Det känns som att man liksom att någon går förbi. Och är man då ensam på kvällen så kan man känna att man inte är ensam. Utan man har gäster och så går man och letar och undrar, finns det någon här eller? Och det inte är någon. Så det är många som kommer och går. Alltså vad konstigt. Det är som att de kommer och ska hämta något och gå. Det är intressant.
gå in, hämta något, gör ett ärende, ta med sig det och gå härifrån. Och så kommer nästa och hämtar något. Och sen kan det vara tyst en stund. Och så kommer en till. Köket var kontrollstationer och det var här alla sömnadstyger lämnades ut. Är det här? Ja. Ja, för man kommer och lämnar, hämtar. Jag tänkte på den här mannen, vad hette han? Otto var en man som kom på lördagar och hämtade kläder och levererade till folk som inte kunde ta sig hit. Så han kom ju frekvent och hämtade och lämnade. Så det är återigen kopplat i så fall till syfabriken. Och då är det, men han är inte, han stör inte. Liksom, han är ingen elaking. Utan han bara kommer och hämtar. Och går sen. Får du till någonting här i köksdelen? Att saker och ting kan flytta på sig? Ja. Som det rör sig ju. Absolut. Här är den här känslan att lägger jag någonting där så är det inte säkert att den ligger kvar. Det kan vara knivar också. Att knivar flyttas. Har du märkt det? Ja. För det man känner en kniv ska ju inte flytta på sig kanske. Det är inte så himla bra. Men de kan göra det. Så det är de sakerna man inte tror kan flytta på sig flyttas. Vem är det som gör det av dem? Är det någon av dem vi har varit i kontakt med som kommer ner hit och gör det? Nej, det är det inte. Säger de allihopa, de vi har pratat med. Okay. De känner sig oskyldiga till det. Vem är det som är där då? Som jag tog upp, det ryser som fasen nu, kom från ingenstans. Jag vet inte, det kom lågt ifrån. Det är kallt. Eller hur? Kallt, ja. Kallt kring benen. Ja. Och det kom och mätaren bara gick upp från 1 till 3. Vem är det som flyttar på grejer? Det är en yngre man. Han visar sig som yngre man. Han var yngre man när han var här. Typ 25, 30, 35 skulle jag nog säga. 30-35 års åldern. Men han har alltså lite grann, man säger så här, sociala koder har han lite svårt för. Han är väldigt artig, han är trevlig, han kan liksom allt. Det är inprogrammerat på honom, han kan liksom det här. Men det klickar inte riktigt. Han är här. Vad han gör här, jag har ingen aning. Jag vet inte. Ja, men det är ju något fel i kroppen på honom. Haltar han? Det finns en stor möjlighet, men han står helt still just nu. Han finns med i våran bok. Han finns med i boken? Ja. Om huset? Eller om personerna runt omkring. Okej. Ja. Han gör det? Ja. Är jag på ungefär rätt ålder där? Ja. Något sånt? Ja. Alltså han var inte som alla andra. Nej, han är inte som alla andra. Det är något Men som hade han fel. anknytning till huset? På något sätt? Nej, runt om. Området? Området. Okay. Han är på området. Ja, nu händer det med att den han är på området. Så han är alltid glad. Han är glad. Han är trevlig, check, rolig. Men det klickar inte. Nej. För han gör som man blir tillsagd om någon säger till honom. Men om ingen säger till honom så tror han att det är okej. Lite där, han är här. De här som du kommer i kontakt med som ändå behöver kanske hjälpa dig ifrån. Ja. Känner du att det är en bra plats att försöka hjälpa dem? Det är lite för mycket grejer. Ja. Jag tror att det är för mycket elektronik. Ska vi ändå gå en våning upp och välja ett rum då? Ja, det gör vi. Då tänker jag så här att vi går upp till ett sovrum och det har kommit mer folk hit nu. Din mamma Sussi och din man Bamse. Ja. Att de också är med. Ska vi försöka mäta det som händer i rummet om vi lyckas och om de vill helt enkelt gå över. Ja. Så ser vi om det händer någonting på mätare också. Precis. Och då så såg vi ju att det fanns ju några stycken som vi behöver hjälpa över på den andra sidan. De har fastnat lite grann där på mitten någonstans. Och det kommer vi göra tillsammans. Och vi kommer att bygga en bro över till den andra dimensionen. Och det gör vi också tillsammans. Och här kommer vi tillsammans börja bygga en bro. Den utgår härifrån. Är ni med mig nu? Har ni en bro på gång? Ja. Bra. Bara följ denna bron så att den går som en båge. Precis som regnbågen. Över, långt bort
in i den andra dimensionen. Och de som nu är i detta hus, ni som behöver lite hjälp, det var mannen, det var en kvinna och det var den yngre kvinnan med mycket känslor. Och vi säger till dem nu, gå. Du ska gå över. Gå över bron. Gå över till Dina. Pusha dem. Tala om för dem, det blir bra. Är det någon som ser att de börjar röra sig? Ja. Ja. De rör sig upp i bron. Är det någon som är med mig nu att de går? Ja. Bra. Bra där. Jag ser att det minns en till. Någon som ser fler? Ja. Ja, det är fler som följer. Bara se dem går över till bron. Gå över bron. Gå in i den dimensionen du ska vara. Du tillhör inte våran dimension längre. Jag känner att de går. Någon mer än jag som känner att de går? Ja. Bra. Och jag känner att de har gått över där. Och bara känn där att den här bron, vi drar tillbaka den. De är där. Och vi är där. All kärlek till dem. Och de har gått. Bra. Det var jäkla häftigt, ska jag säga. Hände det något? Ja, när du pratar om att pusha att de ska gå, Ja. så går de ju. Då spikar alltså mätaren upp, trafficmätaren, att du ska gå och så bara puff, upp. Okej. Och fick det ner igen. Och sen när du sa nu på slutet där, känner nu har de verkligen gått, då bara puff, ner till botten. Direkt, inte att det var ett par sekunder efteråt. Alltså jag ryser, jäklar vad häftigt att se. Det där hände i rummet. Någonting påverkade alltså EMF-fältet så pass kraftigt. Det var jättespännande att få dokumentera det. Det här, vi har inte gjort på det här sättet innan. Nej. Visst, vi har gjort det med medium på det sättet, men inte att vara med i själva övergången om det så. Och få se det på mätarna, det när du pratar om det här nu, och se att det faktiskt reagerar. Någonting händer i rummet med EMF-fältet. Det var lite kul. Det är verkligen intressant. Absolut. Ja, men tack för att du kom, Kiki. Och kul att få vara med på det här. Och tack för att du fick komma hit och göra det här. Och jag säger också tack för att jag fick komma. Ja, Ni kom och hjälpte oss. och hoppas att det blir lugnare. Och jag tänkte vi kan väl höras av och se lite grann hur ni tycker och upplever det här om några veckor och sådär. Absolut. Ja. Ja, det vill vi. Ja. Det vill vi. Det vill Lite jag. återkoppling på det. Absolut. Ja. Absolut. Vi lägger oss för att sova i värdshuset med kameran redo ifall någonting skulle hända. Men aktiviteten uteblev. I alla fall för denna natt. Värdshuset i Holsjunga kommer att bli väldigt intensiv och mycket av det som ägarna berättar för oss kommer att bli bekräftat. Beröring framför garderoben på 3:e våningen som Tony kände av. En garderob som kommer att ha stor betydelse under kvällens tidigare livesändning. Dörr som öppnas som hörs via övervakningskamerorna men som vi inte kunde hitta någon logisk förklaring till när vi gick runt. Kan det vara de gamla dörrarna som ej finns kvar längre från den gamla syfabriken som fortfarande hörs? IR-ljus som blinkar och EMF som kommer och går och en känsla av att något är runt oss under hela utredningen var väldigt påtaglig. Vi får kontakt med något som kan påverka EMF. Troligtvis en liten pojke som rör sig, eller är det en man som också finns i samma rum? Det som helt klart sticker ut är när mediet Kiki får kontakt och försöker hjälpa de som är kvar över till andra sidan.
Trifil-mätaren indikerar på när själva sessionen drar igång och när den mentala bron byggs upp, som Kiki pratar om. Och det som också är intressant är att EMF-värdet sjunker när de som Kiki får kontakt med går över till andra sidan. Väldigt intressant att se hur instrument och medium kan arbeta tillsammans och påvisa den förändring som faktiskt äger rum. När vi kontaktar Linda och Bamse som driver värdshuset efter cirka 2 månader så har Kiki fått vara där ytterligare en gång. De upplever att de har samma aktivitet men inte alls lika störande och fysisk längre. Och kanske är det så att det som rör sig i den gamla syfabriken aldrig riktigt kommer försvinna. Och att de energier som finns där gör sig påminn om att de inte kommer släppa taget om huset helt.